Meditation enligt Buddha. Meditation för de flesta kan ju vara vad som helst. Det tänker jag inte gå in på. Men i alla fall, jag tänkte prata om hur Buddha ser på det här med meditation. Man kan säga att meditation är som att köra bil. Alltså, du behöver lära dig hur man kör bilen. Växla, bromsa, gasa. Man kan säga att det är meditationens teknik. Olika tekniker i meditation. Men sen behöver du även läsa teorin. Om hur du ska framföra ditt fordon. Vägskyltar och regler. Det är en hel massa olika regler för att köra bil. Och precis samma princip gäller för meditation. Att när du kan en teknik så behöver du ha teorin, kunskapen om hur du själv ska observera dig själv när du mediterar. Det är det som är, hela Buddhas teori går ut egentligen på att lära sig att observera sig själv på rätt sätt. Att bara sätta sig ner och meditera, det kan alla göra. Men att få ut någonting av det är lite svårare om man inte vet hur man ska förhålla sig, vilken attityd och förståelse man ska ha till sig själv när man mediterar. Och allting det här om hur det fungerar med teori och praktik, det är precis där jag har skrivit min bok om, Buddha på ren svenska. Det är som att ta körkort i meditation kan man säga. Du får lära dig Buddhas teori och du får lära dig teknikerna, hur du ska använda dig av teorin i det praktiska livet. Det är det som är visdom. Buddhas lära består ju av de fyra ädla sanningarna och den åttafaldiga vägen. Och en del på den åttafaldiga vägen är just visdom, meditation. För att bara veta någonting i sinnet, intellektet. Ja, men nu vet jag hur det funkar. Det är inte riktig visdom. Riktig visdom uppstår när du sätter dig på din kudde och observerar ditt inre. Och ser naturens lagar inom dig själv. Och massa andra principer som jag inte tänker ta upp nu, för det blir för komplicerat. När du väl sitter på kudden och gör din egna självupplevda erfarenhet på kudden av teorin, då uppstår det, då blir bly till guld. Då uppstår det här visdom. Du blir vis. Och det kan ju vara så här att man har läst någon bibeln eller om buddhism, religiös buddhism. Vilken tro som helst eller vilken bok som helst. Vad som än påstås i de här böckerna kan aldrig vara sant för dig. Det är bara sant för dem som har skrivit böckerna. En sanning kan bara komma ur den egna självupplevda erfarenhet. Och det är där man gör i meditationen. Man upplever saker man har läst om i teorin. Och då blir de verkliga. Det här är hur Buddha ser på meditation. Meditation kan säkert vara på olika sätt. Men jag håller mig i alla fall till Buddhas lära. Den rena läran om naturens lagar. Så meditera mera så blir du lycklig på fredag.